Ulf Bilting, i juni 1984 så gjorde du någonting särskilt som har gått till historien. Vad var det för något? Jag kopplade in det första svenska nätet på internet. Ja, och hur, vad är det? Hur gjorde du det? Ja, det var ju... Internet fanns ju sedan ett år tillbaka. Internet kom ju igång 1 januari 1983 när... De amerikanska forskningsnäten gick över till TCP/IP och det är det som jag tycker är internet. Mm. Och det var ju egentligen en ren amerikansk forskningsangelägenhet eller militärforskningsangelägenhet på den tiden. Men det fanns några gubbar i USA som tyckte att även åtminstone datorvetenskapliga institutioner skulle vara med på det där nätet. Och då hade vi också lite internationella möten och då fick vi chansen att komma med. Och, och hur kommer det sig att du kom med? Jag jobbade på ett projekt som heter Surnet, som ju finns fortfarande idag, det vill säga det svenska universitetsdatanätet. Och det hade en första inkarnation på runt 79, 80, 81 då vi byggde ett nät i Sverige byggt på en standard som heter X25. Vad är det för någonting? Det är en televerkstandard som man nog trodde på den tiden. Hur fungerade de? Ja, det var lite granna som internet fungerar idag. Det vill säga att man skickar små paket över nätet. Men felet var att nätet kände till att det fanns uppkopplingar genom nätet. Mm. Och den där tekniken var väl inte så bra, men det visste man ju inte förrän man hade provat ordentligt. För det är klart, om ett antal televerk i världen enar sig med en standard, då tror man ju att det vill bli bra. Men det var väl att televerken satt väl för mycket kvar i sitt gamla telefontänkande. Det vill säga att man kopplar upp ett samtal, så pratar man, så kopplar man ner. Det där var ingen riktigt bra idé, visade sig nu. Ja. Men vad tänkte man då? På den tiden, 79? Sa du? Ja, då tänkte väl att det var ju väldigt, vore ju trevligt om datorer kunde prata med varandra. För det visste man ju att man framgångsrikt hade gjort i USA med ett stort forskningsnät som heter ARPANETet. Som då var ett stort militärt forskningsnät där man helt enkelt forskade hur ska datorer kunna prata med varandra på ett robust och säkert sätt så att grejer kommer fram. Och där gjorde man ungefär samma misstag som X25 gjorde. Det var ju ungefär samma teknik. Och i Sverige, hur hade det sett ut då innan? Ja, det fanns ju ingenting alls. Utan det man kunde göra det var ju att ringa upp en dator med ett modem och en terminal. Och så satt man och pratade med datorn en stund och sen kopplade man ner. Och det var ju det som fanns i nät. Sen började ju komma en del standarder som televerken erbjöd. För det var ju, någonstans trodde man att det är televerken som ska erbjuda sånt här. Det ska inte vara någon annan, utan det är ju televerket som har alla kablar och det är de som ska sköta det här. Och som sköter kommunikation generellt? Ja, som sköter kommunikation generellt. För de har ju trådarna som ligger ute i marken, så det är de som kommer att erbjuda det här. Och de kommer säkert att hitta på standarder som fungerar. Det trodde vi ju väldigt länge. Och vad hände sen då? Det som hände var ju att i USA så kom man ju på det att det här med att koppla ihop nät av väldigt olika karaktär. De hade ju sitt ARPANET i mitten som var ganska likt ett televerksnät kan man väl säga. Men sen började det dyka upp lokala nät på institutioner. Och då kunde ju en dator vara både kopplad till det lokala nätet och till ARPANETet. Och då ville man ju inte koppla sig först dit och sen dit och sen dit och sen dit. Det är ju ungefär som man skulle, förr när man fick koppla sig i telefon fick man först ringa upp en telefonist som sedan ringde upp en annan telefonist och sedan som ringde upp en tredje telefonist om man nu skulle göra internationella samtal. Och det är ju inte riktigt lyckat. Och när datorer ska prata med varandra så vill man ju att ha direkt kommunikation. Och den amerikanska tekniken TCP/IP var ju att man i princip delade upp all kommunikation i små paket. Ungefär som snarare som Postverket gör. Det vill säga att man har inga förbindelser. Om du har en brevvän i Afrika som du skickar brev till så känner ju inte Postverken till att det är en förbindelse på vägen. Utan allting går som lösa paket. Och, så den här 1 januari 1983. Då, som du säger, då skapades internet. Då startade internet. Ja. För då gick ARPANET, alltså det forskningsnätet, officiellt över till TCP/IP. Och det är ju det som är så att säga, internets bärande tekniska idé. Och vi använder ju fortfarande samma version av TCP/IP idag som vi gjorde då. Med lite fixningar för att tåla den här expansionen som har varit.
Och den 1 januari 1983, var befann du dig då? Så att du kanske inte firade just internets födelse. Nej, det visste vi inte då. Vi trodde ju att det var ju liksom en amerikansk intern militär angelägenhet. Vi hade ju hört talas om det även tidigare, för det hade ju forskats på det innan. Man hade ju hållit på och gjort misstag sedan 67, 68, 69 och lärt sig att så här skulle man nog göra. Så vi hade ju läst om det och trodde att det här var en intressant teknik, men det var ju fortfarande Televerken som skulle göra det hela. Jag var på Göteborgs universitet och Chalmers i Göteborg på institutionen för datavetenskap eller informationsbehandling som det hette på den tiden. Och var där som lärare och forskare. Och hur gammal var du då? 83, då var jag 28 år. Och vad hade du gjort innan? Då hade jag studerat på den institutionen och lärt mig programmera och lärt mig hur nät fungerar. Och vad var det som gjorde att du blev liksom intresserad av det här? Det som inte ens fanns ännu. Det var väl att jag blev tillfrågad av att jobba på det här Sunnet-projektet. För det var väl så att Sunnet-projektet var ju ett svenskt nationellt nät för universitetsdatorer. Mm. Och man ville ha naturligtvis lite olika folk på olika ställen. Och jag råkade väl vara lite ledig just då. Mm. Så lite slump. Å andra sidan, kommunikation är ju spännande. Så att det var liksom självklart att vara på det. Hur hade du intresserat dig? Hur kunde man se att du hade intresserat dig för det innan? Innan du kopplade in Sverige, så att säga. Ja, det fanns ju andra nät. Vi hade ju det här som Björn Eriksson kopplade in, det här UUCP-nätet, det vill säga Unix till Unix-nätet, fanns ju även tidigare. Det var ju Unix-datorer som ringde upp varandra med jämna mellanrum och överförde mejl och lite nyheter och sånt där, så distribuerade över nätet. Det var ju inte ett nät där man kunde koppla upp sig genom nätet, utan det var datorer som då och då ringde upp varandra för att vidarebefordra mejl och sånt där. Det var ju också en intressant teknik, för den kunde ju byggde på väldigt enkla medel, än att datorer ringde upp varandra med vanliga modemuppkopplingar. Hur många använde det? På den tiden, det var ju alltså, jag vet inte hur många, men det var ju säkert ett stort antal tusen Unix-system i världen som använde det där. Och det var ju... Och i Sverige, hur många användare fanns det? Alltså, vi var väldigt tidiga. Det var ju Björn Eriksson som kopplade upp sig via Amsterdam. Det här första mejlet som vi pratade om, som det var ju tidigare. Var det 83 det var det? Ja, jag tror det. Ja. Det var ju så att säga inte internet som vi känner det idag, utan det var ju då Unix till Unix-kommunikation. Och sen var det ju väldigt snabbt att de svenska högskolorna kopplade upp sig mot Inea och liksom kopplade in sig den vägen och ringde upp med vanliga hederliga gamla modem, och datorerna pratade med varandra och skickade mejl och skickade nyheter. Just det. Så här i juni 1984, vad är det som händer då? Kan du berätta lite mer om det hade varit en film? Liksom, om det hade varit en film. Hur hade det sett ut i filmen? Då hade jag väl varit, året tidigare, eller 82 tror jag det var, så var jag på ett första möte med, vad ska jag säga, internationella akademiska nätintresserade forskare. Mm. Och det var på Holmenkollen i Oslo av alla ställen. Och det var väl typ, jag tror vi var 25 stycken då. Mm. Och jag var nog yngst i gänget och kände mig lite grön och sådär. Och vilka var de andra? Det var de här, från USA var det de här som var på det här som heter Computer Science Network, CSNet. Som då var de som ville driva den här frågan att även icke-militära datorinstitutioner skulle få vara med på internet. Och varför ville de det? Ja, för att... Självklart. Fanns det visioner då? Eller? Det fanns visioner att alla skulle kunna vara med på det nätet. För att internet var ju ett globalt nät. Eller ja, USA globalt på den tiden. Men som motivation ville man ju också att förmodligen vänligt sinnade andra nationer skulle också få vara med. Som för att visa att det här gick att bygga ett internationellt nät på den här tekniken. Förstod du det då? Att vad det kunde användas till och hur man skulle... Ja, på ett sätt förstod jag ju det här. Att det här var ett intressant experiment. Men det var väl fortfarande så att alla i Europa, vågar man nästan säga, trodde fortfarande på att det här var ett intressant experiment från amerikansk militärforskning. Men det var nog inte det som skulle vara liksom den framtida infrastrukturen. Det slutgiltiga. Liksom. Det var Televerken som skulle sköta det, för de höll ju på med massor av standardiseringar. Och de var naturligtvis lite tröga och lite så här, men det var ju ändå... Vi har ju litat på Televerket i 100 år, att deras telefoner har ju fungerat länge, så varför skulle de inte kunna bygga datanät också? Så
Så 1982 är du Holmenkollen och du är ung och känner dig väldigt ung också i det här sällskapet. Ja. vilken blir din roll då? Min roll blir väl att åka hem och försöka experimentera med det här. För vi hade ju, jag hade jobbat färdigt på det första Sunnet-projektet och det hade avslutats. För vi hade ju ett X25-nät i Sverige då mellan högskolorna som fungerade. Och som väl användes lite grann så därför man kunde inte göra så tydligt mycket med det. Och jag åkte hem och sedan hade vi ett Unix-system och vi hade Berkeley Unix, det vill säga en tidig implementering av TCP/IP. Så det körde vi ju redan lokalt inom institutionen. Så egentligen var det ju bara, och vi hade X25-anslutning utåt. Så egentligen skulle vi bara det fanns någon i andra änden att ansluta sig till. Och CS-net hade ju det. De valde också att bygga, de som då inte var med på ARPA-nätet var tänken att de skulle ansluta sig via Televerkets, det amerikanska Televerkens tjänster, X25. Och att alltså paketera IP-paketen i X25-paket för att ansluta sig till internet. Så när du kommer tillbaka från Holmenkollen till Göteborg, vad säger du då? Liksom? Då säger jag väl att nu måste vi experimentera med det här. För vi har ju internet lokalt. Vi har ju satt ett lokalt internet på institutionen, om man nu kan kalla det, men samma teknik. Så att våra datorer pratade med varandra. Och det vore väl fascinerande om vi kunde komma ut på internet och vara med där. För det var ju sådana som ville använda en del resurser på internet, koppla upp sig. Det var ju ofta att man telnetade, det vill säga gjorde en terminaluppkoppling över internet för att köra på datorer där borta och göra och logga på som en vanlig användare utan att behöva ringa med modem till USA, för det var ju krångligt. Och vilka reaktioner fick du då? Visst. Det är väl intressant inte att gå med det. Nej, men det var ingen motstånd? Eller? Nej, det var ingen motstånd. Det var ju alla insåg att det var en intressant teknik som vi kunde väl utvärdera och se om det funkade. Men var du fortfarande den här unga personen som kom med idéer? Eller vilken roll hade du liksom i det här? Alltså jag jobbade ju där som forskningsassistent, eller assistent var jag väl på den tiden. Mm. Och ja, på högskolan gör man ju det som intresserar en. Det är ju, det är en trevlig... Men du var inte högst i rang heller? Det var nej, inte så. Så att det låter ju ändå som att man inte riktigt förstod att det här kommer förändra hela världen för alltid. Nej, det förstod man inte då. För det var inte... För då hade kanske inte du fått rollen då som forskningsassistent? Alltså rollen, jag tog mig väl denna roll helt enkelt. Det är ju så man kan göra på högskolan. Ja. Det som intresserar den gör man. Ja. Det är ju den trevliga biten med högskolan. Att det är ingen som riktigt bestämmer eller hindrar den. Man har en bra idé. Men kommer du ihåg vad du tänkte då kring den här idén? Ja, det var väl att det här måste ju utforskas. Och det är ju kul. Tänk och koppla upp bara känslan att det går. Att det går. Vi kommer att vara med på internet. Det var ju en fascinerande idé och var lite... Sen tänkte jag inte på att jag var först. Det var egentligen flera år senare som jag upptäckte att jag var visst först med det där. men det är juni 1984. Vet du vilken dag i juni då? Nej. Jag vet ju inte. Det kan ha varit i maj också. Alltså. Okay. Maj eller juni 84. Det som är dokumenterat är ju på den tiden var ju alla nät i världen. Det fanns ju ingen sån här DNS och routrarna var ju lite manuellt opererade. Så att det fanns egentligen inte, bilden av det totala internet, den fanns ju i ett dokument, en av de här RFC-erna. Den här RFC-serien som definierar hela internetstandarder, det var ju ett antal serier med RFC-er som hette, den hette väl Assigned Numbers. Det vill säga man listade vilka nät som fanns i världen och var de var och kontaktpersoner. För det fanns ju liksom ingen webb och slut sånt på, utan man var ju tvungen helt enkelt att distribuera det som dokument. Men om vi går till den här dagen i maj eller juni 1984. Kommer du ihåg liksom hur det gick till? Ja, jag hade ju suttit. Det var ju som första steget på månen fast liksom. Lite så. Jo, men det var det som jag behövde göra rent tekniskt var ju att se till att kunna paketera IP-paketen. Den som genererade IP-paketen, det var ju färdigt i Unix. Mm. Sen behöver man ju någonstans att skicka de här IP-paketen. Och eftersom vi skulle köra ut det på våran X25-förbindelse så behövde man programvara helt enkelt en drivrutin som tog de här IP-paketen, paketerade in, öppnade en X25-förbindelse och paketerade in IP-paketen i X25 och skickade över dem till USA där vi då hade förbindelsen via CS-nets centrala maskin som tog emot de här samtalen på Purdue University. Så att, och det var ju lite pilligt för jag måste ju vara tvungen att gå in i operativsystemet på vår stordator på institutionen. Så det här hade ju aldrig gjorts förut. Så att just den här, det fanns en färdig standard för hur man, det fanns en RFC hur man packar in IP-paket i X25 för att köra den vägen. För IP ska ju gå och köra på i stort sett, så fort man har en tråd ska det gå och köra IP på den. Så det fanns en färdig standard för hur man paketerar IP i X25.
Och den använde vi, men det fanns inte programvara som översatte, alltså, som gjorde det här jobbet. Så det var jag tvungen att skriva. Och eftersom det var in i magen på operativsystemet så fick man ju sitta på nätterna. För att jag var ju tvungen att ta ner hela institutionens dator och göra nya versioner tills det där fungerade. Men hur skrev du det här då? Fanns det manualer? Eller Nej, det fanns ju standarden. Det finns ju standarden hur IP-paketen ser ut. Och det fanns en standard för hur de ska stoppa sin X25-paket. Så det var bara att skriva den koden. Det jobbiga var ju att jag var tvungen att testa. Var jag ju tvungen att starta om hela Unix-systemet och installera en ny drivrutin. Hade jag gjort fel så kraschade hela systemet för alla. Så att jag fick ju vara lite försiktig. Men det kraschade aldrig? Jo, det kraschade ett antal gånger. Men det gjorde det på nätterna innan jag hade gjort rätt. Så drivrutiner det gick fel några gånger också? Det gick fel några gånger först. Men sen kom jag ihåg när första gången jag skrev telnet på edu eller vad det hette. Och sen så, när det gjorde jag nu, jag skrev då telnet och så IP-numret för det fanns ingen DNS. Nej. Och då kom det fram en liten login-prompt. login:, colon. Mm. Och så ska man logga på med building b, ekar, i, ekar. Det var lite långsamt som sagt, för X25 över Atlanten var ingen jättehastighet. Men det funkade och man kunde logga på och köra. Sen gick det att köra. Sen kunde vi då, i och med att förbindelsen fanns där, då kunde man ju omedelbart köra mail, ladda ner filer. Som var lite små då, förhoppningsvis. Men det fanns färdigt och vi kom ut på hela internet på en gång. Det är ju det som är tjusiga med internet. Har man IP-förbindelse så är ju bara IP fungerar så fungerar plötsligt allting på internet. Och då var Sverige, hade Sverige en egen liten flagga kan man säga. Ja, man kan ju säga så. Ett litet område, det vill säga institutionen för informationsbehandling på Chalmers var en del av internet. Och det var den första delen av Sverige som var en del av internet. Folk hade ju använt internet tidigare genom att ringa upp modempooler så där man kunde koppla sig på internet så att säga. Men då var det som att vi anslöt oss till ett existerande internet i USA. Men vi hade en liten bit av internet i Sverige nu som var så att säga uppkopplat. Och med tanke på hur internet har utvecklats och används idag av alla människor i hela Sverige i princip i alla fall. Tycker du att det här har liksom fått tillräcklig uppmärksamhet? Den här typen av upptäckter liksom, eller framsteg? Ja, det var ju roligt att vara först. Men lite kan man väl, lite slump, lite, man får väl möjligtvis tillskriva sig en viss litet mått av framsynthet. Men du förstod inte då vad du hade gjort? Då? Nej, alltså tanken var ju fortfarande att det här var fortfarande bara ett experiment bland många som vi experimenterade med i väntan på att Televerken skulle erbjuda en riktig dator-till-datortjänst. Det var de som skulle göra det. Trodde vi nog fortfarande. Så när du kom till jobbet dagen efter, var det inte så? Det var inga ballonger? Ingen som stod med ballonger och trumpeter. Nej, det var ju coolt liksom. Alla tyckte att det var ju coolt. Nu var vi på internet. Men sen började det användas sen då? Det skarpt läge och sen så? Nej, vi kunde ju nu skicka mejl så att mejl gick ju direkt. Mejl gick ju direkt till, skulle det till internet så skulle man ju, kunde vi ju skicka det den här vägen och det var för liksom framme på en gång. Lite långsamt men framme direkt. Och kom det mejl från USA till oss så gick den ju också direkt. Mm. Problemet var ju att det fanns ju sådär en 4-5 olika mejlsystem i världen som ju var ett elände att koppla ihop. Man fick ju liksom skriva en mejladress, skriver man ju en mejladress med ulf@bilting.se och den är unik i hela världen. Förr hade vi små utropstecken, vi hade små kolon, vi hade väldigt mycket saker i mejladressen och ibland var man tvungen att skriva flera hopkedjade adresser. Det vill säga man var tvungen att skriva en adress och sen när den kom fram dit så var någon tvungen att tolka en ny form av adress som stod på samma kuvertet. Ett riktigt elände faktiskt. Det höll ju på ganska länge innan världen hade gått över till de här domänadresserna vi använder idag med att och sen bara en världsunik adress. Men här 1984 så är det ju bara er lilla institution som är uppkopplad mot internet. Ja. Var det någon annan som visade intresse för det här? Kan vi få komma över och använda internet? Nej, alltså inte via vår länk. För det var väl 1,5 kilobit i sekunden ungefär. Det vill säga text rullar fram så här på skärmen. Det är inte jättefort. Men det är, om man inte tittar på det så och det kan ligga tugga i bakgrunden som mejl som kommer som inte innehåller massa bilder och filmer som det gör idag utan bara text. Då är det ju användbart med den hastigheten också om det ligger och tuggar i bakgrunden.
Hur utvecklades det vidare sen? Vilka blev tvåa och trea och fyra? Alltså, det var väl så att det här var ju inte en, det här var ju inte en teknik som att köra X25, förlåt, att köra IP via X25, det var ju dessutom dyrt för att Televerken betalar, de har ju sin klassiska telefontaxa, det vill säga man betalar för att man kopplar upp sig, sen betalar man för allting man skickar. Så att det var egentligen, det var väldigt dyrt att köra så här, så att det var egentligen inte en, det var inte en hållbar teknik att köra på det här sättet. Och lite mer att åka till månen och tillbaks och sen behöver vi inte åka dit igen. Nej, vi hade gjort det där och sen vi hade ju det där uppe, så vår instruktion var ju inkopplad under ett par år i alla fall. Sen utvidgade sig ju internet. Det som hände var ju att den amerikanska militären gick iväg och byggde ett eget fysiskt nät som också körde internet. Och då blev ju ARPANET så här ledigt för att vem som helst som var akademisk eller forskningsinstitution i USA fick koppla in sig. Och då öppnade man ju också upp för resten av världens forsknings- och undervisningsinstitutioner att koppla upp sig. Och det gjorde vi då via Nordunet. Ja, precis. Du har ju på dig här, nästa punkt här på dagordningen. Nordunet. Ja. Och så står det någonting under där. Vad är det som står på din tröja? Det står alltså med reservation för mitt isländska uttal, så det ska att Mother Runarista Nemarauda Velkunni. Vad är det? Det betyder om man ska rista runor ska man veta vad de betyder. Det var då Nordunets motto. Det var isländska professor som kom med förslaget vi skulle ha det här som motto. Det var ju väl fint. För Nordunet och Sunet hänger ju ihop. Kan du berätta lite vad Nordunet är? Ja, väldigt tidigt koll på det. Så bildades en organisation som heter Nordunet, som då var en tanke så att det var en samarbetsorganisation för de nordiska akademiska datanäten. Och den där har ju, det man gjorde var framförallt ha en årlig konferens som fortfarande håller på. Och dels var det en organisation från början som egentligen var en intresseorganisation. Mm. Sen knoppade också av sig ett Nordnet som jag tror man stavade med stort N i mitten, som då var en driftorganisation. Därför att när det var dags att koppla in sig på internet, en gång 85-86, när internet öppnade sig för akademiska institutioner helt öppet internationellt. Då de här mötena som började på Holmenkollen, de fortsatte ju och blev lite fler och fler. Och när det liksom annonserades från amerikans sida att nu var det liksom okej att nu var det faktiskt öppet för, nu fanns de politiska besluten att vem som helst kunde ansluta sig. Mm. Då kunde jag åka hem och säga att nu ansluter vi oss. Och det var ju då jobbade jag åt Nordunet på deltidsbasis. Precis, för du fortsatte ju med internet kan man säga. Jag fortsatte med internet, men så då jobbade men jag... Men du fick du jobb på Nordunet. När hände det? Ja, det var nog i mitten på 80-talet. Ja, 85-86. 85. Ja, jag tror det var något sånt. Och vad jag gjorde då var... Så det är liksom ett halvår senare då från att du kopplade in Sverige på nätet, så gick du över till liksom lite större, nu är det hela Norden som gäller liksom. Ja, det var ju, framförallt var det ju att jag höll ju på med mail på den tiden, det vill säga att få alla de här totalt disparata mailsystemen att fungera ihop. IBM hade ett eget litet nät som heter Bitnet, Unix hade ju sitt lilla UCP-mail-nätverk, sen fanns ju ARPANET, det vill säga internetmailen som var också lite, den var inte riktigt färdig då heller. För själva mailen, hur viktig var den för internet då? Alltså det som man gjorde på internet var ju egentligen tre saker på den tiden. Mm. Dels var det ju, istället för att ringa upp modem så kunde man telnetta, det vill säga att man satt på sin dator och kunde koppla sig och prata terminaltrafik, kommandoradstrafik mot en annan dator. Det var ju en sak man gjorde. Och då ville man ju komma åt någon resurs på den datorn, som att söka i någon databas eller göra något intressant på de datorer som var anslutna, men med så att säga rad för rad prat. Sedan ville man skicka mail. Mm. Och sen ville man kunna hämta saker med FTP. Det var ju de tre tjänsterna som egentligen fanns. Och vilka var det som ägnade sig åt det här? Och det får bara forskare. Ja, det var väl alla forskare, för att man kunde ju så att säga få via mail få reda på att det fanns att någonting att hämta från en viss FTP-server. Då fick man ju få en länk dit och ladda ner den. Och vad kunde det vara? Ja, det kunde ju vara standard dokument, beskrivningar, konferensanteckningar, protokoll, ja, det som vi i princip. Idag tenderar vi att skicka mera med mejl, men mejl på den tiden var ju oftast ren text. Man skickade inte med några stora såna här bilagor och sånt där, utan man,
man skickar oftast länken att där kan du hämta, den här finns att hämta här. Och sen de som ville hämta, hämta den. Och så fick du det här jobbet på Nordnet, eller deltidsjobbet? Det var ju deltidsjobb som jag skötte. Och det var ju att i princip sköta om mejltrafik. För dels fanns ju alla de här mejlsystemen i världen som var existerande, som hade då helt enkelt olika tillverkares och olika standarder. Jag menar, IBM hade sitt, Unix hade sitt, samma fanns ju den här grejen som KOM-systemet i Sverige och ARPANET hade sitt. Det var helt enkelt ett stort antal olika mejlsystem. Det digitala hade sitt eget mejlsystem. Och att få de här att prata med varandra, det var ett riktigt elände, för det handlar ju om att översätta de här adresserna och skala av lagom mycket och skicka det vidare från en mejlstandard in i en annan. Det var bökigt som tusan. Så vad gjorde du då? Och ovanpå detta kom ju då att televerken i världen hittade ju på en mejlstandard, för nu skulle de bestämma hur det här skulle göras eftersom det var så rörigt. Så de hittade ju på en mejl som heter X400 som var en mejlstandard, så den höll jag på med ett tag. För det var väl också så att vi trodde att det som televerken gör, det är nog det som de är ju ändå stora och viktiga, så att vi trodde ju på dem på något sätt också. Och det var ju en jättekoloss koloss var det då. Sen att den var på lerfötter visade sig väl ganska snart att det var helt enkelt för krångligt. Och ja, internet, vad trodde televerken om internet? Liksom, hur, alltså det var, hur skulle det se ut? Det är lite intressant. Vår kommunikationsminister Ines Uusmann fick ju lite sån här, folk raljerade över henne och sa att internet bara var en fluga. Det skulle ju varit väldigt roligt att ha en videokamera så här och filma ett antal, både Ericsson och televerkschefer under 80-talet som tydligt deklarerade att man kan aldrig bygga en tjänst på något sådant som IP. Det går inte. Det blir ingen tjänst av det. Det är omöjligt. Vad var problemet? Problemet är de här lösa datagrammen som far runt i nätet som man inte har någon koll. Hur ska vi kunna garantera någonting? Man kan aldrig bygga en tjänst på det. Och det var väl att man satt väl fast i det här gamla kretskablarna. Man kopplar upp sig, har en garanterad kapacitet och så pratar man och pratar man så mycket man vill, sen kopplar man ner. Så bygger man kommunikation. Fanns det utrymme för att ha en annan åsikt då? Ja, vi hade en annan åsikt. Det visade sig ju mer och mer att internet faktiskt var användbart, trots att det då var enligt Televerken och Telia omöjligt att bygga en tjänst. Så använde vi det i alla fall, trots att det var omöjligt. Och det är så här, det är ju kul att raljera efteråt, men jag försöker ju vara lite ödmjuk själv också och säga att vi trodde ju att Televerken skulle komma upp med någonting. För det var ju stora projekt som man försökte definiera kommunikationsprotokoll som skulle vara de här internationella protokollen som skulle faktiskt användas. Men man krånglade till det och gjorde väl helt enkelt, och det har naturligtvis med timing att göra. Hade man hållit på tillräckligt länge kanske Televerken hade kommit på något sånt som TCP/IP, att det faktiskt går att använda. För nu efteråt är det ju väldigt lätt att säga att det är klart man ska göra så där. Ja, det är alltid lätt i efterhand. Ja, det är lätt i efterhand. Men Nordnet som du har där på din tröja lyfts ju fram som en väldigt viktig institution eller som organisation för utvecklingen av internet i alla fall i Norden och i Sverige i synnerhet. Ja. Kan du berätta lite varför? Ja, det var ju framförallt att det var ju enklare för hela Norden att så att säga kontakta internet så här, nu vill vi vara med. Vi är 5 länder här som samtidigt vill vara med. Och det här var finansierat också från Nordiska ministerrådet hade väl fattat ett beslut? Ja, de fattade ett beslut om det. Så det fanns ju ordentligt stöd för det här. Och de nationella akademiska näten, det fanns ju ett i varje land i Norden, alla 5. Och alla ville naturligtvis vara med. För nu, då hade man ju börjat inse att internet var ju riktigt användbart. Och det här ville vi vara med på. De nationella näten hade ju redan byggt upp nationella IP-nät. Det vill säga att man hade satt upp routrar i varje högskoleort och vi hade 64 kilobit länkar mellan högskolorna i Sverige. Och det var ju väldigt fort, tyckte vi då. Och 64 kilobit är ju väldigt fort om man bara överför textfiler och sånt här. Då går det ju. Men hur hade det sett ut utan Nordnet då i Sverige? Titta bara på, skulle så här vanliga människor ha märkt det på något sätt? Alltså, Nordnet var ju bara för de akademiska näten. Men det blev ju ändå en uppstart. Ja, det var ju så att... Så det måste börja någonstans. Ja, jo, men man tittar på att Nordnet sköttes ju från Sverige här i Stockholm, det är rent tekniskt. Och Sunnet sköttes ju också i Stockholm rent tekniskt. Det är på KTH i princip, av alla driftiga personer där som skötte det här nätet. Och Björn Eriksson blev ju chef där och drev ju det här väldigt riktigt. Men i andra länder i Europa då, hur såg det ut? Alltså, Europa var ju
långsammare än Norden att inse att de här televerksstandarderna nog inte skulle lösa problemet inom överskådlig tid. Och det var väl enstaka ställen, det var väl något universitet i Tyskland och några universitet i England där man hade lite mer samarbete, där man löste, där man så att säga var ansluten till internet. Men resten av Europa var långt efter Norden just på grund av att man trodde på de här televerksstandarderna. Man tittar på tyska forskningsnätet till exempel. Det var, liksom, det var helt baserat på X25 och det var televerksstandard. För det är ju det som är, det är, det som är standard. Det var liksom självklarhet att det var televerken som skulle sköta det här. Men vilken nytta hade då Sverige av det här försprånget som ni i Nordenet? Ja, det gjorde ju att med massor av personer kunde internetteknik väldigt tidigt. Så när internet öppnades för allmänheten då i början på 90-talet så fanns det ju väldigt mycket folk som kunde internetteknik. Så det var väldigt bra. Och där har jag lite finger här, vilket var jag väldigt... ha med i spelet där. Men sen var det ju massor av folk som höll på både i Nordnet och inom Sundnet som så att säga byggde det hela. Och kommer du ihåg vad du tänkte då när det började öppnas upp lite? Så att du hade ju ändå varit på internet i 6 år då redan. Ja, det var väl längre än så. Jo, men då, gradvis så insåg man väl att det verkar som faktiskt som televerken har släpat efter och det är kanske så att de faktiskt tänker fel. Det blev man väl mer och mer varse om och även Televerket och Ericsson blir ju till slut medvetna om det. Och då gick de över den fasen att ja, det kanske går att bygga något här, men hur ska man ta betalt för det? Det var ju deras nästa bekymmer och det har väl teleoperatörerna fortfarande inte riktigt lurat ut. Hur tar man betalt för internet? Det är väldigt konstigt. Det är lite intressant, det är spännande. När började du fundera kring om vanliga människor skulle använda internet? För under hela 80-talet så var det ju forskare. Ja, det var det forskningar. Det var nog också gradvis man insåg att det är nog det här som ska användas i världen. Och exakt när den tanken slog en, det var nog rätt så gradvis man insåg mer och mer att televerken lyckades ju leverera någonting som fungerade riktigt bra. Och det här fungerar och internet fungerar ju bättre och bättre. De har ju en enormt effektiv standardiseringsorganisation. Vi hade ju den här organisationen som heter IETF, Internet Engineering Task Force. Vi var ju värd KTH och det var Nordenet. Eller det var i alla fall svensk organisation eller möjligtvis Norden. Jag kommer inte ihåg, men det var en stor värd för IETF sommaren 95. Och det var ju väldigt roligt för det var ju mitt i stora internetboomen. Så vi hyrde hela Grand Hotel och körde konferens där och allting var gratis. Så det var väldigt roligt. Alla ville vara med och sponsra. Men nu har vi hoppat fram lite i tiden här. För nu är vi någonstans i början av 90-talet skulle jag säga. Och webben har ju inte kommit än helt enkelt. Den har ju kommit. Alltså webben kom väl 91-92 sådär som idé. Och förstod man då vad det var? Eller förstod du som hade varit pionjär liksom, det här kommer förändra allt? Det fanns ju en teknik som var liksom heter Gopher, som var en liten tia, som var samma idé där man hade korsreferenserna. Men man hade inte det fina formatet, man fick inte vackra sidor att titta på. Utan man fick liksom bara ett korsrefererat filsystem. Man klickade sig fram genom katalog. Det var lite som ett distribuerat filsystem där det var lätt att ladda ner saker. Som utforskaren, liksom. En mapp. Ungefär så. Det var väl det här att det var trevliga sidor att titta på. För det var ju det som webben lade till också. Plus att de hade ordentliga URL. Det var ju en väldigt viktig aspekt. Att det liksom, man kan adressera vilken form av resurs som helst. Jag kommer ihåg min första reaktion på webben. Det var ju då lite så här, inte så framsynt, nämligen att menar du att man ska ladda ner någonting varje gång man ska titta på det? Jag var ju lite uppfödd i den traditionen att nätkapacitet skulle man vara försiktig med. Och att ladda ner någonting varje gång man skulle titta på det, det var nog inte riktigt okej. Samtidigt så tror jag att jag ändrade mig ganska fort. För jag visste ju egentligen i bakhuvudet att det här med nätkapacitet kommer att öka väldigt mycket fortare än vad datorerna kommer att öka i hastighet. Så att det här med att nätkapacitet kommer att bli väldigt mycket billigare framöver. Det var ju fiberteknologin som började komma och
man insåg att vi ska nog inte bekymra oss om att om vi skickar några extra bitar på nätet. Det var ett mindre bekymmer. Så jag ändrade mig ganska fort. Men tänker du någon gång under de här åren att den där grejen jag gjorde där 1984 i juni, eller var det maj, det var kanske något speciellt? Eller blir du påmind av någon? Eller liksom, det... Nej, det jag gjorde där var väl, det var en kul grej att jag råkade vara först. Och att det slumpade sig så att jag råkade... Men också en historisk grej? Ja, lite historisk grej. Det är ju kul. Menar, det är kul att vara historia. Man är så Armstrong råkade hamnat... också vara först. Ja, och det, jo, men det var ju... Buzz Aldrin och varför blev det just han? Ja, men det var lite slump också. Han det var blir väl... lite slump. Men han hade lite koll på läget. Och då hade ju lite fler koll på vad som hände också. Det absolut. Var ju ändå... Skickades ja. Bilder ja, till jorden. Mitt... Det som jag kanske... Det var väl roligt, det roligaste var nog egentligen att väldigt tidigt via de här mötena, med de här internationella mötena, bidra till att man kan åka hem och säga, nu ska vi ansluta oss, nu. Mm. Och det var ju i Nordenäst regi då, med Mats Brunell när han höll i det. Han var ju en driftig man som liksom fick saker att hända. Då sen gick det ju rätt så fort alltså. Det var roligt att Norden var först i Europa med att ha ordentliga, eller nästan England fanns ju före, men att Norden var bland de första i Europa att vara ansluten till internet, det känns med. Det har jag lite med att göra. Det känns viktigare än att jag kunde sippra fram de enkla små tecknen 83. Okay. Även om det är... Hade jag inte gjort det hade jag inte suttit här. Liksom. Men samtidigt, vem är det som hållit koll då på att det var du som gjorde det? Har det stått i någon bok eller historieböcker? Det står ju inte med i den här... Nej, det är lite lustigt att det inte gör det. Jag tyckte att det var lite snopet sådär. Men jag hade väl inte hållit flaggan tillräckligt högt. Liksom. Nej. Så enkelt. Så du är inte med i alla historieböcker? Nej, inte med i alla historieböcker. Men tittar man i RFC 900 från juni 1984, då står det liksom CTHCS-net Ulf Bilting där. Så att det är väl dokumenterat. Så det är ristat i sten, ja. Och när började du bli påmind om det då? Alltså när började folk höra av sig och säga, ja men du var först, som jag gjorde till exempel? Ja, det var lite när jag kom på det själv. Jag hade nog inte tänkt på att det var jag som var först egentligen. För det var ju liksom, när jag gjorde det så var det ju inte, då visste jag inte att jag var först egentligen. Och det var ju bara ett litet experiment som jag inte visste skulle leda någonstans. Hade inte internettekniken slagit så hade det ju varit helt ointressant det jag gjorde då. Så att, jag tänkte väl inte på det. Men när var det här som du gick upp för dig? Alltså? Det var nog egentligen när det var 10-årsjubileum, tror jag. Då hade jag en kompis i Malmö. Nej, 20-årsjubileum. Då hade jag en kompis i Malmö som var journalist. 2004? Ja, just det. Då pratade vi om det här. Och så, det här är en artikel, sa han. Han är frilansjournalist, sa han. Det här är en artikel. Så det blev en artikel i Dagens Industri då, som han skrev. Det var ju... Och det är startskottet då för... Det är visst startskottet för min berömmelse. Men då visste folk i din omgivning om det då? Alltså det måste ju ha varit lite reaktioner. Jag har pratat lite grann om det. Jag brukar, när jag håller kurs och man ska hålla en kurs i internetteknik, då är det lite kul att säga att det var jag som kopplade in det första svenska nätet på internet. Så jag har lite koll på det här. Det är ju ett rätt bra sätt. Vad brukar folk säga då? Jag säger de, oj, får man röra på det? För det ska vi nämna också att 91 så började du på KTH. Alltså du... Just det, jag flyttade till Uppsala från Göteborg. Precis. Och, men under de åren så är du inte direkt involverad i internets utveckling. Nej, det är inte. Nej. Utan det var ju... Utan vad har du gjort? Innan jag flyttade till... Jag jobbade ju på Chalmers nätgrupp i Göteborg. Det vill säga att höll Chalmersnätet igång i och med att institutionen låg där. Och där jag var ansvarig för... Fortfarande för det här eländiga mejlet som blev enklare och enklare i och med att fler och fler använde sig helt enkelt av den mejlstandard vi har idag som ju gör det hela väldigt enkelt att skicka mejl vidare. Men jag höll på med den här RX400 och de hemska sakerna som var, ja, och försökte få det att fungera ihop. Det var ju ett elände. Men det var ju kul att vara med på Chalmers nätgrupp och se hur man bygger nät och vi drog fibernät. Och fiber var ju förresten något som aldrig skulle kunna slå för det skulle alltid vara så dyrt. Man skulle, och nu ska du få fiber hit. Ja, jag ska få fiber hit. En bra bit utanför Uppsala. Ja. Jo, men det bara en fiberanslutning. Det var en sån precision i det. Så att bara en fiberanslutning skulle aldrig kunna gå... Det skulle alltid vara liksom femsiffriga belopp för att betala för en enda liten fiberanslutning. Mm. För precisionen man behöver att tillverka den skulle aldrig kunna bli enkel. Ja, det är ju ganska mycket som har blivit, inte det, som man sa. Det är rätt mycket som inte blir som man sa en gång i tiden. Men på KTH har du ju undervisat en del och
på med videokonferenser. Ja, just det. Det var ett kul projekt. Vi sysslade med att göra multicast-videokonferenser. Multicast, det vill säga att det är många till många kommunikation på internet. Vilket är väldigt knepigt. Att få kommunikation, inte broadcast till alla på nätet, utan man väljer ut somliga på nätet som man vill skicka till. Och att då nätet sköter om den här, så att om det är 10 stycken som vill lyssna i USA, då går det en gång över Atlanten och sen splittrar sig det sista. Och kommer det plötsligt till någon i Mexiko, då går den vidare dit också. Det där är väldigt knepigt. Och sen så har du ju ägnat dig åt musik. Alltså om man googlar ditt namn så är det ju nästan främst musik som kommer upp, eller hur? Ja, det är lite lustigt att det Google är ju som det. Ja. Jo, men det var musikintresse har jag alltid haft. Och vi startade rent lite mer inom den akademiska världen. Började det nog när en kille på musikskolan ringde upp till Chalmers och på något sätt slussades fram till mig, eftersom folk visste att jag var intresserad av musik, och sa han, du, de gör något, Fortran gör de i Stockholm, hur gör man det? Liksom. Och sen kom vi på att det här är tvärvetenskap, så att vi startade en liten grupp och sökte pengar och fick ett projekt och byggde en datormusikstudio på Chalmers och gjorde musik med datorer och gjorde kurs. Och jag träffade vänner och kompositörer som jag jobbat ihop med sedan dess väldigt länge, och det är kul att göra. Men då gör jag inte. Så du var en förlaga till Avicii och de här? Nej, alltså, jag vill göra sånt där. Jag är mera i P2-genren, det vill säga sånt där som inte går att sälja. Det är konstmusik. Hellre göra saker som, jag vill bara göra musik som inte är gjort för. Att göra en teknolåt till det, liksom, det är för många som är bra på det. Fast använda datorn för att skapa musik, absolut. Så har du ju varit en av de första också då? Nej, det har jag inte varit. Det kan man inte påstå. Nej. Men. All right. Men jag har gjort en del musik och framförallt jobbat ihop med kompositörer. Det har varit väldigt kul, för det är ju kompositörer och konstnärer är ofta väldigt, de är väldigt obevekliga i sina kravspecar. De vet precis vad de vill ha, och innan de är nöjda så är de faktiskt inte nöjda. Man kan sitta och jobba hela natten på programmering, så när man väl lyssnar på det, nej, det här låter skit, det gör de. Det är kul. Och så jobbade du på KTH fram till, när var det? Fram till 2009-2010 någonting. Då la de ner min datormusikkurs och då fick de klara sig utan mig. Ja. Och sen dess har du varit konsult? Sen dess har jag jobbat deltid på KTH hela tiden, så att det blev, så att säga, avslutade det. Men om man då ska liksom summera och gå igenom så här hur internet har blivit, vi är ju vid 2015 här. Ja. Vad blev inte och vad blev som du hade tänkt dig? Liksom? Så det, Facebook, det blev ju rätt bra. Ja, det är många saker som man, att förutsäga vad som kommer att slå och inte slå är ju väldigt knepigt. Till exempel videokonferenser som man då skulle kunna tycka att det skulle ju vara intressant. Mm. Det har inte blivit en sån här riktig killer sak, utan det används ju lite här och var. Men det är inte så att folk behöver titta på varandra när de pratar. De flesta använder ju telefon och pratar i. De använder inte liksom någon, när de skypar så tittar de inte, jag tror inte i alla fall. Jag upplever inte att det är så många som tittar. Ja, det här barnprogrammet från A till Ö. Ja. Då hade de ju den här videotelefonen och det var ju jättehäftigt. Ja, det var jättehäftigt, men sen så kom det. Det har inte blivit någon jättestor grej av någon konstig anledning. Man vill inte se varandra. Det är som det. Ja. Och när man hört talas om Facebook första gången så tyckte man, gud vad töntigt, varför skulle någon vilja använda det här? Och det är så att det att förutsäga vad som blir stort, det är ju det är ju lite samma som Tim Berners-Lee som uppfann webben då. Egentligen gjorde han ju inte så mycket mer än att lägga ihop tre tekniker och hitta på de här URL:erna. Mm. Det var väl det han gjorde. Och efteråt känns det ju som att ja, det var väl ingenting att uppfinna liksom. Det var väl lite självklart. Men det är klart, det hajar man ju väldigt fort att det skulle vara det här är ju smart, att man har ett gemensamt format för att identifiera en resurs någonstans på nätet, var som helst i världen och vilken sorts resurs som helst. Det är ju en genial idé som jag hade kunnat komma på, kan man tycka, i efterhand. Om du tittar lite framåt då, vad händer sen? Ja, det är väl att mer och mer saker kommer på internet. Det här med The Internet of Things tror jag ju kommer att slå, liksom att mer och mer grejer blir uppkopplade helt enkelt, blir bekvämare att använda. Somliga saker som vi tror kommer säkert inte bli någonting av. Och andra saker kommer att, jag har slutat att förutsäga saker, det är så hopplöst liksom. Det är väldigt, väldigt, väldigt knepigt det där att se vad som blir. Jag menar, e-mail var ju liksom, det var ju väldigt många som var motståndare till e-mail. Ska vi sluta prata med varandra nu? Nej, men
kanske kan hitta nya sätt att kommunicera som kompletterar det vi redan har. Vi hade ju använt e-mail ganska mycket lokalt på institutionen innan vi ens hade nät. Och det visar att för vissa saker är e-mail oslagbart. Och det är ju inget som vi ifrågasätter idag. Liksom. Det är ju självklart. Men det var många som tyckte att det är värdelöst. Liksom. Vad ska man ha det till? Ja, och allt började med att koppla in Sverige. Ja, i alla fall i Sverige. Bland annat. Ja. Jag tror inte jag har några fler frågor nu. Så att jag får tacka så mycket för intervjun.